här är otroligt. Jag vill inte se det. Ja, gör det, Thomas. Jag vill jättegärna se. Jag vill jättegärna se sen. Yeah. Ja. Jag heter Alexander Fallander, för de som inte vet vem jag är och vad jag heter. Jag är manusförfattare, pluggade på Umeå universitet och är nu äntligen min egen konstnär och har eget företag. Och min ingång i just skrivande för manus och sånt var förvisso ett stort intresse för filmen. Det var ju huvudsakligen spelet, både tv-spel och rollspel, som drog in mig i det här. Och jag började genast fundera när vi fick fler och fler redskap, ja, hur fungerar det här på, ja, men, spel och det interaktiva mediet. Och vi hade till och med flera moment som var inriktade på spelet. Så det var något jag såg väldigt mycket fram emot, och vi hade gästföreläsare och liknande. Men jag tänkte helt enkelt börja med, ja, hur ser dramaturgin, ser strukturen ut för en film rent generellt ut, och utifrån det tar det vidare till hur kan det här jämföras med ett spel. De flesta filmer, svenska, utländska, alla egentligen, beroende på hur ordentligt man tittar, hur ordentligt vad gjorde de är, så har de överlag samma struktur. Den klassiska treaktstrukturen har funnits sedan urminnes tider i olika varianter. Vissa analytiker väljer att slänga sig med andra ord och försöka verka lite speciella, men överlag så är det exakt samma grej som görs hela tiden. Det fungerar, annars skulle det inte göras om och om och om. Jag vill bara börja med att säga att jag är inte jättebra på att vara whiteboard. Jag är ingen talare. Eller den där grejen, Lucy. Ja, precis. Den första börjar med ett anslag där man får träffa huvudpersonen, man får förstå hur ser världen ut som vi ska befinna oss i. Du brukar rent generellt ta dig 10 minuter, eller 10% av filmen beroende på hur lång den är, för att sedan vid där vid 20 ha en första vändpunkt där någonting händer, någon som sätter igång hela historien. Det är ofta där man brukar säga, det här man förstår, vad kommer målet vara? Vad ska hjälten i historien uppnå? Då går man över till akt 2, som är fördjupningen av historien, där hjälten får träffa på alla hinder, den får träffa sina hjälpare, sina motståndare, sin mentor och återkommer det här. Och hjälper den framåt till ungefär i mitten av filmen, där man möter the point of no return. Här måste hjälten engagera vi till 110%, annars är det bara problem. Oftast så brukar vi att hjälten gör det, för annars skulle det inte vara film. Som sedan fortsätter akten till vändpunkt 2. Här ska ett stort bakslag komma. Gärna ska mentorn eller någon nära vän dö. Och man förstår att shit, det här kommer inte gå. Men då ska någon annan vän komma och sparka på hjälten och säga, det här måste du göra. Pröv det. Det här måste du göra. Och då går man in i akt 3 som är slutpushen. Liksom. Vägen mot slutkampen som blir klimax. Som brukar vara cirka 90 minuter in i filmen. Sen har man de sista 10 minuterna som avtumpningen, att visa att allting är lugnt, allting är bra. Man får se hur hjälten lever och har det efter klimaxet. Det här har vi fått nöta om och om och om igen. Och precis som när man kan börja prata, är tid en linje, tid ett hjul, är det vågor, så är det många som kan säga, nej, jag ska få till att så där, men olika vändpunkter där, så någonting i mitten. Egentligen så är det den där. Och hävdar att det här är någonting unikt. Innan jag började på utbildningen så kände jag till den dramaturgiska valen. Ja, jag tänkte det är någonting de flesta av oss har märkt vid ett eller annat tillfälle. Det som jag vill höra med klimaxet, utblåset, alltså anslaget där. Vändpunkten, så bort av return, så blir det akt 2 där. Och så här var avtoningen och alla är glada.
Jag brukar själv väldigt sällan använda det där för just att folk börjar fokusera på valen och inte tänka så mycket på själva handlingslinjen i det hela. Så det brukar vara frustrerande. Intressant är dock att den metod som använder hjulet mest kallas The Hero's Journey och är enligt analytiken och manusvetaren Christopher Vogel så är det den urtypen ur alla berättelser som någonsin har existerat, troligtvis kommer att existera, med element som The Ordinary World som är det anslaget, och man vet ju om det här är hjälten. Hjälten är jättebra. Det här är Luke Skywalker, han bor på en ökenplanet, han har det jättelugnt. Shit! Det visar sig att ett stort intergalaktiskt inbördeskrigsområde och någonting händer, nämligen två robotar hamnar på planeten i hans vård. Shit, någonting börjar hända! Och han träffar sin mentor, en gammal jedi-riddare som säger du måste slåss mot din del. Jag säger, nej, det här vill jag inte göra. Han gör the refusal of the call som alltid kommer. The Ordinary World, Call to Adventure, följt av hjältens Refusal of the Call. Han vill nej, någon annan kan göra det här och ska vara därifrån. Vi vet alla hur det går för stackars Luke Skywalker. Och enter the mentor som kommer ta med och säger det här måste ske. Och då brukar det ofta vara att hjälten får något form av redskap, säger att jag vet inte, en ljussabel kanske. Som han ska använda som liksom symbolen för hans kamp, symbolen för den hjälteroll han nu har axlat. Och det är inte det här är din pappas ljusabel som dör, som då ska bli skurken som inte ens lands någons där ute. Känner vi igen det här? Någonstans där. Och så fortsätter det vidare till in i akt 2, där man även träffar som sagt sina allierade. Man behöver ju någonting för att ta sig bort från den kontrollerade planeten, jag vet inte, ett rymdskepp mot Glot och hans, ja, you know the rest. Vad händer då? Point of no return och akt 2 i Star Wars? Jo, de kommer till dödsstjärnan. Och en viss mentor dör där någonstans och vår hjälte tappar hoppet och tänker att det här kommer inte gå. Men nu måste vi gå på hans visk och spränga dödsstjärnan också. Och, ja. Som sagt, mannen finns där. Det är just den där klassiska hjältehistorien som Star Wars Sagan om ringen och de där riktigt fina sci-fi fantasy-grejerna som de blir som mest tydliga. Det är lite lustigt att den nya mentorn blir samma. Som sagt, vi gillar cirklar som sluts i den här branschen. Vi rullar väldigt mycket på det. Men, ja. Nej, men cirklar som sluts, vi rullar på det. Yes. Ja, som sagt, trademark ordvitsare. Men hur fungerar det här då för spel? Eftersom spelet är som sagt ett interaktivt berättande. Som man författare ska säga att det här kommer hända. Det kan du ju aldrig veta egentligen om det kommer ske, framförallt inte i rollspel. Men i tv-spel så kan man i alla fall styra det och använda sig av illusionen av val. Nothing that one. Och jag tror en av de exempel som jag har själv upplevt. Jag ska inte säga att jag är speldoktor, även hur coolt det skulle kunna vara att jag är speldoktor. Så har jag inte spelat alla spel, obviously. Men mitt tydligaste exempel för ett spel som kan passa in på sån här, som ändå är att ja, men, skapa din historia medan du rullar framåt, dina beslut påverkar allt, etc, etc, etc. Det är nämligen Dragon Age Origins. Som sagt, du har 6 olika kulturer och personer som du kan välja från att bygga där. Men shit, du har ju en hel smörgåsbord av historier du kan göra. Eller, really? Allting börjar ju med ansvar. Man blir presenterad för sin situation. Ja, allt är lugnt och jättebra. Men så händer någonting som gör att du av en eller annan anledning måste överge ditt relativt lugna, det lugna vardag. Och det kommer, precis som för Luke Skywalker, så kommer det i formen av en äldre herre som är den sista av sitt folkslag och säger jag behöver dig för det stora kriget. I det här så kan man inte säga nej, för då skulle det inte bli en historia. I vilket fall så skickas man till borgen Ossagar där man ska mötas upp med de sista kämparna och en armé som ska stoppa det stora mörka hotet.
Allt är inte lugnt, allt är inte awesome, för man träffar ju kungen, man träffar allt igen, det är ju det här chill. Naturligtvis så heter ju föräldrar så allting går kämpa åt ett helvete. Ja, spoiler alert, tyvärr. Det är så vi arbetar. Jag har fått många filmer, många spel förstörda för mig i den här utbildningen, så nu tänker jag sprida min bitterhet och galla över er. Synd. I alla fall. Pointen man vill dra, jag vill säga. Väldpunkt 1. Armén slår mot den stora borgen, borgen faller, man är en av få överlevna som måste ta sig vidare. Man står nu i princip själv inför den stora hemska världen som är akt 2. Då du ska fördjupa dig i världen, du ska träffa kulturer, du ska samla allierade för att en gång resa dig ur asken och ta kampen till de onda. Och eftersom det är ett spel som är väldigt fri att utforska från det att borgen faller tills dess att den punkt 2 ska infalla, så är det ju fri att utforska allt. Ja, du påverkar lite relationer där, du påverkar lite med datan, men inte förrän du beslutar att faktiskt gå till en punkt när du gjort allt annat som du triggar den stora handlingen vidare i det stora steget. Och det är när du har samlat alla raserna, du har samlat en armé för att försöka igen. Kommer vändpunkt 2. Då ska du konfrontera förrädaren från vändpunkt 1 igen och säga nej, hit men inte längre. Och då får du som spelare bestämma, ja, ska du döda den här personen, ska du låta den leva, etc, etc, etc. Men det är ändå något som är för, som inte påverkas så mycket av det som händer däremellan. Och akt 3 blir att döda den stora hemska draken och rädda världen. Bara som en visst går det dessutom, eller när jag träffar den här killen innan också. Bara så. Exakt.